Hej på er! I den här videon så tänkte jag göra en room tour eftersom att det har varit ganska efterfrågat nu när jag har flyttat. Så att fortsätt kolla så får ni se mitt nya rum. Det här är då mitt rum. Ser ut så här. Jag tänkte bara köra på och visa mitt rum hur det ser ut nu. Allting är inte klart än, men jag tänkte ändå visa det för jag är så sugen på att visa det för er, så jag kan inte vänta tills allt har blivit uppsatt än. Som ni ser så är mitt rum mycket, mycket större än mitt gamla rum. Och jag tycker verkligen, verkligen om det här rummet. Men vi kan börja med min favoritdel av rummet, som är här. Det här är då min säng. Den är jättestor, enligt mig. Jag har liksom haft en ganska liten säng förut och nu har jag plötsligt en jättebred säng. Men så här ser den ut i alla fall. Den ryms inte helt på bilden, men den är ganska bred, ja. Men jag älskar det för att jag har alltid velat ha en sån här stor mega säng. Så det känns bara jättemysigt att ha en sån. Sen så ligger min dator där på. Så. Sen så går vi vidare här. Och här är då mitt nattduksbord. Grejen är den att jag har liksom... Alltså, jag har typ mina gamla möbler. Jag har som inte bytt möbler eller någonting sånt där. För jag var väldigt nöjd med det som jag hade innan. Men ja, lite har blivit ändrat. Men de mesta möblerna har jag liksom kvar. Så att det är som inte så mycket nya möbler, om man säger så. Men här är då mitt vanliga nattduksbord som ni har sett tidigare. Här står bara en lampa som inte ens är ikopplad. Och lite grejer på. Och så där ser det ut. Ja, det passar ganska bra in med sängen där. Sen bredvid här så har jag min bokhylla med alla mina favoritsaker. Så att... ja, det ser ut sådär. Vi kan väl börja här uppe. Här har jag lite påsar bara. Som jag tycker är fina och som jag vill ha framme. Ja, sådär ser de ut helt enkelt. Sen så har jag ett par skor som jag tycker jättemycket om. Det är typ mina favoritskor. De är jättefina. De är från Big Book, bara så ni vet. Ja. Nästa hylla ser ut så här. Det är också lite skor. Kanske inte sådana som jag använder så ofta, men jag tycker att det är så fint att ställa upp skor. Så att det fick bli så här. Så ett par gröna, ett par svarta skor. Och här inne så är min väska. Eller en sån här liten väska. Nästa hylla ser ut så här. Och då har jag... en kruka med lite hårgrejer. En plattång, en hårtork och en hårborste. Och sen här så har jag bara en låda. Som det står smink på. Men jag tror inte jag har någonting i den. Nej, jag har ingenting i den här. Den är bara prydnad så. Och sen så har jag en handkräm här som står här. Nästa hylla är lite roligare tycker jag. För att det händer så mycket här. Jag har mina fyra Victoria's Secrets här i bakgrunden. Och det är Pure Seduction, Mango Temptation, Pure Daydream och Such a Flirt. Ja, där står de. De är så fina att ställa upp tycker jag. Så att de står här helt enkelt. Sen så har jag min favoritklocka i roséguld. Som ligger här så fint på hyllan. Och sen så har jag en till sån här låda fast mindre. Som det står smycken på. Och här har jag lite smycken, lite örhängen och lite mindre smycken, om man säger så. Sen så har jag min favoritring som ser ut så här. Det är som roséguldsfärgad och så har den som små strassstenar i det, eller vad man ska säga. Och sen så har jag favoritgrejen på den här hyllan och det är min Naked 3-palett. Jag fick den här födelsedagspresent så att den står här och bara är helt
fantastisk just nu. Jag fick den här också i födelsedagspresent och den där. Så att, ja, här står de favoritgrejerna. Nästa hylla ser ut så här. Då har jag mina solglasögon och en jättegullig ljuslykta som ser ut så där. Och Bibeln har jag. En av mina biblar, jag har fler, men det här är den finaste tycker jag, så att den får ligga framme. Så ser den ut. Sen hyllan under ser ut så här. Och här har jag flera glossyboxar. Och som ni såg i flyttvideon så packade jag i mina glossyboxar. Och det är ett tips från mig till er, att om ni flyttar och har massa glossyboxar, packa ner små saker i dem och sen så lägger ni dem i kartongen, för det är jättebra. För då ramlar inte allting omkring och ja, det är jättepraktiskt. Men jag använder mina glossyboxar fortfarande till att lägga i grejer i. Så i de här så har jag lite brev från er. Jag har skal, jag har nagellack och jag har lite krämer och sånt där. Så att istället för att allting ska ligga plottrigt och utspritt i hyllan så har jag lagt ner dem i lådor. Så att de ser ut så här istället. Och det tycker jag är väldigt fint. Sen hyllan längst ner så har jag en väska och ett par skor. Så det ser ut så här. Väldigt fint. Så det var min bokhylla. Inte så mycket böcker i den, bara en. Men ja, jag gillar hur den ser ut. Sen här bredvid så har jag min gitarr som står här. Jag vet inte om den ska stå här, men för tillfället så står den här. Sen på en krok som fanns i rummet så har jag hängt upp min skolväska. Men det kanske passar inte, alltså det passar inte så bra mot tapeten i bakgrunden, men den hänger också här tillfälligt. Men ja, den passar ganska bra där. Sen så kommer vi till mitt minimala fönster. Det här fönstret är ganska litet, men jag gillar den ändå. Det ser bara ut så här. Jag har inga gardiner eller någonting på det, men det känns som att det ska bli, alltså det känns som att det kommer bli ännu mindre ifall jag hänger på massa gardiner och sånt där. Det känns mer öppet och ljusare om det får vara så här. Så här har jag min favoritram med bilder på mig och Matteus. Och på Matteus. Sådär. Ja, ser man mig i bakgrunden där. Men jag har fått den här ramen av honom, så att jag tyckte det var fint att sätta in bilder på oss i den. Sen så har jag en liten ljuslykta här som är rosa. Och sen så har jag min blomma som är formad som ett hjärta. Om man ser det. Går som så. Så. Sen här så är min utsikt. Och den är ganska högt uppifrån. Så här ser det ut. Så det känns lite ovant eftersom att jag har bott nere vid marken tidigare. Och helt plötsligt bor jag uppe i luften. Men jag vänjer mig. Jag trivs i alla fall här uppe. Det känns mycket bekvämare än att bo på bottenvåningen. För att då känns det som att någon ska kolla in i ens fönster. Och nu behöver jag ju liksom inte oroa mig för det i alla fall. Så att så ser mitt fönster ut. Sen går vi vidare till det här. Mitt sminkbord som ni har sett tidigare i mitt gamla rum. Men här vart det mycket finare. Det passade, oj, här är jag, jättefint, lite lördags casual. Ja, i alla fall, jag tyckte att sminkbordet var jättefint till den här väggen. Det passade jättebra hit. Och ja, här är det som vanligt, som det brukar vara. Jag har lite grejer på den, smink i den. Och där ligger min mobil. Så att så ser det ut helt enkelt. Inte lika plottrigt kanske, men jag tycker att det är stilrent och fint. Så att så ser det ut. Och här går vi vidare. Där är min TV. Oj, där är min TV. Som inte har blivit uppsatt än, men som står... som står på golvet så länge, men den ska sättas upp någonstans, men jag vet inte riktigt vars den ska sättas upp. Så att om ni har någon idé vart jag kan sätta upp min TV så får ni gärna berätta det, för jag vet inte riktigt vart. Alltså,
Ja, vi funderar på att sätta den där. Men det blir som... Ja, nej. Ni får berätta vart ni tycker att jag ska ha den någonstans. På vilken vägg. Sen har vi funderat på att jag ska sätta den på den här väggen. Och så att man kan vinkla ut den. Så att man kan se på tvn från sängen. Men om ni har någon idé vart ni tycker att jag ska ha tvn, så säg till. För att jag behöver verkligen komma på vart den ska sättas upp någonstans. Sen så står min helkroppsspegel här. Ganska tillfälligt står den här. Men jag har ändå tänkt att jag ska sätta upp den här. Men jag funderar också på om jag ska ha tvn där istället. Men då vet jag inte riktigt vart jag ska ha spegeln. Så att, ja. Men den står också här tillfälligt. Den här är ny. Jag har inte haft en helkroppsspegel tidigare. Så att nu har jag det. Men den står bara lutad mot väggen. Den ska sättas fast och sådär. Men så här ser det ut just nu. Sen så kommer vi till mina garderober. Nu så har jag två stycken. Förut hade jag en. Nu har jag två. Oj, kameran fokuserar igen. Låter jättemycket här. Men oj. Nu får den ju sluta. Nu. Ja. Jag har bara kläder här inne helt enkelt. Här har jag hyllor i den här garderoben. Så här har jag helt enkelt kläder som jag viker ihop. Och i andra garderoben så har jag kläder som jag hänger upp. Så det ser ut så här. Här har jag kläder och här är också kläder. Fast det där är mer jackor och så här. Så att så ser det ut. Och där uppe på garderoben så har jag bara lite grejer. Men ja, så här ser det ut helt enkelt. Det här är mitt nya rum och jag hoppas att ni tyckte om den här videon och ni får ha det så bra helt enkelt, så ses vi i nästa video på bloggen. Hej då!